Så kommer det att skjuta fram och snyta alltihop. Det är rätt så jävligt så jag kliar och jag spar. Och ändå får jag inget över på den lön jag har. Det måste vara något fel när man får leva som ett fri. När vissa andra verkligen inte håller vi. Nu har jag gått och lagt mig, så har jag gått och lagt mig. Socialdemokraterna, social. Socialdemokraterna, social. Socialdemokraterna, Tage. Det började så bra på alla sätt och vis. Nu så har det gått åt helvete på sig. Sen såg jag ett program på tv om sådana här maneter, polypmaneter som sitter fast på stenar nere på botten. De lever ju hela sitt liv där, fastsatta i botten med en fot så här, polypmaneter. Men det finns en tid då när de förökar sig, då kommer deras, så att säga, deras barn då, kommer ut i... Men de knullar inte, så hemska är de inte. Jo, deras barn då, så att säga, de kommer ut i fritt simmande då, under en liten period, så de ska kunna leta upp sig en egen plats. Och de kallas då för medusor. Medusa, tänkte jag. Och så sätta där, Eddie Medusa. Ja, det blir bra. Det fanns folk som trodde att jag menade Eddie Medusan, alltså med snusdosan, Eddie Medusa. Men det var inte, det var... frisimmande polypmaneter i ett stadium av sitt liv. Till att börja med så dröjde det ju kanske 5-6 spelningar innan han överhuvudtaget kunde umgås med hela bandet samtidigt och var avslappnad. Det dröjde en stund, för han var ju lite, jag vet inte vad man ska säga, lite reserverad inför folksamlingar. Så att det där med att jag blev musiker, det var... helt enkelt en tillfällighet. Jag fick den begåvningen gratis från början. Jag är född med det. Jag är född med musik inom mig. Jag kan när som helst, nästan när som helst, om jag inte mår dåligt eller så, om anledning, så kan jag nästan när som helst titta på vad som helst och få en inspiration till att göra en text som handlar om vad som helst. De säger vi har frihet. Vad är det då vi får? Jo, nya idioter vid ett val var fjärde år. En tokig statsminister med lögnen i sin trut. Och dagen efter valet, då är allting som förut. En idiot. Ja, man är en idiot. Som tror att man är fri när man i själva verket lever under hot. Jag hade en figur som heter E. Hitler. Och hans band hette Luftwaffe. Och det hade ingenting med nazism att göra, utan det var bara det att namnet var så jävla dumt, tyckte jag. Och alla kände ju till det då, så att alla skulle haja till den och såg det i annonsen när jag annonserade i tidningarna. Och det gjorde jag den här biten punkjävlar. Ja, de tände ju till på det, för att det var ju under punkatiden, typ 77-78 detta va. Så då ville de ha en galjonsfigur som var emot punkare. För myten var ju att raggare var emot punkare. Vilket inte alls är sant. Men då ville de ha, då fick jag göra en singel då, den här punkjävlar. Och den blev ju ansedd som våldsförhärligande, så den spelades ju aldrig i radio. Och då, redan då var det kört allting. Redan från början var Eddie Medusa tabu. Han fick inte spelas på radio och tv. Han var våldsförhärligande. Sen kom nästa singel då som hette Mera brännvin. Då var ju det alkoholförhärligande. Då låg man ju ännu mer risigt till. På grund av att han många gånger hade sina åsikter och stod för sina åsikter alldeles för mycket, så brände han nog lite väl många broar runt omkring sig för att kunna ta sig in på den seriösa banan. Utan han fick nog snällt stanna där han var egentligen, så sett när det gäller vilket fack han var placerad i som musiker. Jag tror att som alla konstnärer, när de dricker så skapar de, tyvärr är det så, de skapar bättre och mer. Och liksom så här, det,
Det är lite trist, men det är ju sådär. Men då märker man själv om man dricker att man blir mer kreativ, man vill göra mera grejer och sådär. Men alltså, annars då så kunde vi liksom ta bilen och åka ut och göra något roligt med Erik eller så här. För vadå liksom, så kunde han liksom få det här att nu måste jag ner till huset och jag vill skriva de och de låtarna, och då vill han dricka någonting till så han kommer i rätt stämning. Och det var väl det att han blev mer kreativ då. Vad gör man när man är 13 år och har en kuk som nästan allt står? Inte finns det någon som jag kan knulla med. Så vart jag mig i världen vänder, får jag ta saken i egna händer. Runkeball, runke, runkeballe, runkeball, runke, runkeballe, runkeball, runke, runkeball. Nej, men det var helt normalt för honom att prata så. Han tyckte liksom inte det var några konstiga ord. Och egentligen, så, när man tänker efter, så är det ju inga konstiga ord. Så det är bara det att man är lite konservativ och tänker, oj då, så. Ja, vad fan. Alltså, man måste ju dölja sin osäkerhet bakom en spelars självsäkerhet. Det bara är ju så. Ni fattar väl varför jag har keps på mig. Hajar ni inte det? Ha? Har ni inte hajat varför att jag har haft keps på mig hela tiden för att täcka det här? Va? Fattar ni inte det? Ska jag visa er varför jag har haft en keps på mig? Bara för att du är så jävla snygg! Jag är störst, bäst och vackrast! Far åt helvete! Det var riktigt skönt det där. Far åt helvete! Sen han hade fått för mycket av det där krusandet, vet du. Så, då kunde han ringa till mig och liksom reta upp mig. För jag skulle ge honom en skopa ovett. Och tala om för honom att han var en knöl. Och sen så kan vi se på baksidan här. Att det finns inget i huvudet på fruntimmer, och det finns knappt någonting i dem heller. Det är bara en stor jävla köttarbete alltihop, som en sahå till att köra kuken i. Ja. Och sen förstår du, pojka, när en sa köra in kuken. Så en redig kär, han bara sätter i kuken och så kör han in i fruntimmet här. Men det var gick lite dåligt för att hon var oskulden här. Ja. Runt med sanna och knulla med. Jag tror inte han på något sätt var ute efter att hämnas ändå. Utan han ville bara visa hela världen att han inte var värdelös. Men ibland så, som sagt, när man träffade kompisar och så här, så tyckte han att ja, de vill höra Eddie. Och då var han Eddie en kväll. Fast inte för sin egen skull, utan för han tyckte liksom att de andra vill det. De andra har roligt när jag är Eddie. Men det är bara det att just under det här paraplyt är det Medusa. Så vill ju folk höra en viss typ av texter, va? Och då blir det ju de där texterna. Det blir om brännvin, det blir om brudar, det kanske blir om snus och slagsmål. Och min svåger tränar boxning och allt möjligt sånt där, va? För att de vill ha det. De betalar när de går in och tittar på mig. De förväntar sig vissa låtar. Och då ska de få det också, för de har betalat för det. Det är ett jävla tjatande om alkohol. De säger att det är något som vi inte tål. Men brännvin, det är nyttigt som självet fan. Jajamän. Om våra lever slutar att fungera, åker vi till USA och får den opererad. Jajamän. Mera brännvin. Mera brännvin. Och det är
väl jag bäst av alla hur vi möttes överhuvudtaget. Jag krockade bilen och gick förbi hans kåk då. Han bara öppnade fönstret och sa, vad deppig du ser ut. Ja, vad fan, så jag blev jag med bilen här. Det var skrot. Säger han, ja men ta min. Ja. Jag har varit lämnat från mig körkortet. Punkt och slut. Det var 1989 tror jag. Jag hade aldrig sett människan. Jag visste att det bodde någon man som var på med musik där. Han visste inte vem jag var. Han erbjöd mig sin bil. Det enda jag behövde göra var att ibland handla åt honom. I ett helt år körde jag hans bil. Skogen, det gav både mat och kläder. Hade gjort i alla tider, sa han. Och värme. Så utan skogen kunde inte människan leva. Han hade samma känsla att han inte... Han ville inte ha några ramar runt omkring sig. Att han var tvungen att finna sig i det. Det kan väl ha något att göra hur han hade det som liten. Här dansar bönder korta och långa, breda om röven, stora och stronga. Festen på vischan blir inte trist, för här dansar vi tvisten. Tvisten blev ute för länge sedan nu, men här på bystan dansas den ännu. Bönderna hoppar, vrålar och gnyr, så att skiten den yr. Sen så skulle han ha högre här då. Då skulle han sätta här. Så han redan riva. Lyfta undan sten. På slutet så bodde han. Hans sista lilla flygplats här i världen. Här satt han för det mesta. Och då. Det är inte särskilt lyxigt. Om jag säger så. Så här hade han mixerbord och sånt. Och så gjorde han alla inspelningar. Här också. Alltså här. Jag har foten nu. Någonstans. Här ska trappan komma upp då. Här ska vara en hel svale då. Och så ska de där grejerna bort. De. Så väggen går en liten bit in där. Du kan se här. Så lutar sig väggen, kommer mellan dit upp till det vita där. Jag ser ju ut som man gör, jag kan inte göra mycket åt det. Jag kunde ha gjort mycket åt det. Men det gjorde jag inte. Därför att jag är en jävla idiot. Ja, och därför ser jag ut som en gris nu. Ibland skulle han ju bara äta frukt. Ibland skulle han bara gå ut och plocka gräs och grejer och äta. Maskrosblad och sånt. Vissa perioder skulle han bara äta det. Han var ute och hämtade alla möjliga växter och gjorde stora, koka stora grytor. Ja, han kom till mig då när jag var förkyld. Då gjorde han såna örtdrycker. Då var han ute här och plockade gräs och blommor och grankvistar. Sen kokade han det på spisen och kom på en stor glasflaska då till mig. Skulle jag dricka, då skulle jag bli jättebra på en gång. Dundermedicin. Och det var så otäckt. Nu kokar grytor fint här! Nu ska vi bara ta och pissa lite i gröten. Vi ska spotta i den först. Det luktar B-vitamin. Ja. Och så ska vi pissa i gröten med. Ja. Ja, ja. Det blir fint. Jag tror det är klar sen. Jag pissar i den. Ja. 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 Nu ska jag äta det här. Den tryckta smörgåsen ska jag spara till sen när jag tittar på tv. Och att han alltså lyckades existera här, vet du. Ändå.
det är det. Ja. Men han sa ju det, att han levde ju inte, han vegeterade, sa han. Långfredag år 2001. Ja, vi grabbarna som håller oss under armarna. Här har vi de riktiga hjältarna. Ja, jag är väl allt egentligen i min själ. Jag kan vara raggare likväl som punkare, likväl som kristen, likväl som muslim och allt det där som jag var inne på innan, va? Om man ser de bra sakerna i varje i varje perspektiv, va? Så skulle jag kunna, så att säga, vara vem som helst. Jag är vem som helst. Jag, i och med att jag är väldigt liberal, jag accepterar det mesta som inte går ut på att skada andra människor. Jag är många personer i en. Och ändå bara en person, va? Och jag tror det är likadant med alla människor. Men det är bara det att de har inte förstått. De har inte filosoferat så mycket. Så att de har förstått att de egentligen är mångfacetterade. Inombords är jag en globetrotter, kan man säga. Så jag reser ständigt då mellan olika känslor. Den känslan som inte passar i ena stunden passar kanske i nästa. Och i nästa stund igen så är det en annan känsla som gäller. Och jag, liksom, jag är väl som en kamelont, fast på gott då. Jag försöker ta åt mig det som jag tycker är gott i livet. Som jag tycker känns bra för mig. Och då är det ju många gånger så att då får jag ju många gånger låsa in mig. För att omgivningen förstår inte riktigt alla mina vändningar och sådär. De tror att jag är lite schizofren. Men det är inte det det är frågan om. Det är frågan om att jag är djupt liberal. Så accepterar det mesta. Men det var ju oftast så var det ju en rustning han hade. När han var Eddie Medusa, då var han ju osårbar. Ja. Han fick säga och göra vad han ville. Och han var inte sårad var folken sa åt honom. Men det kunde han ju inte som Errol Norstedt. Och då hade han ju ingen rustning på sig. Det var väl därför det var så viktigt för honom att någon brydde sig om Errol. Mm. Och inte masken, inte rustningen, för den ville han ju ställa ifrån sig när han kände för det. Nej, men ja, skämt åsido. Vi avslutar nu med en låt som heter Småländsk sommarnatt med lite bilder som jag tog 1987 från den här utrustningen som jag talade om i inledningen. Och så säger vi så, och ja, så finns det inget mer att tillägga. Nu kommer Småländsk sommarnatt, kan ni kanske runka till den om ni vill. Och sen är videon slut. Hej då! Jag söpet på det mesta. Jag skulle nog ha kunnat gjort den bättre, mycket bättre, 10 000 gånger bättre, men det är bara det att nu gjorde jag inte det. Och det är ingen idé att sitta och titta i backspegeln, för de tiderna är borta. Och jag tittar inte framåt heller, utan jag ser på nuet så här. Men jag vet, jag ska upp och uppträda ikväll och sen får vi se hur det går. Och sen lever jag då efter den spelningen, så åker jag tillbaka hit och sover. Och lever jag barn så åker jag hem igen. Så tänker jag. För vet, har man en gång insett till 100% att man faktiskt ska dö, då blir livet aldrig detsamma igen. Aldrig. Då är livet förstört. Och då får man göra det bästa av det från minut till minut. Det bästa rådet en annan kan ge till fans och så, det är: tänk inte. Det lönar sig inte. Tänk man för mycket, då blir man tokig. Det är bättre att ta livet som det kommer. Kolla lite fotboll och hålla på och snacka lite med kompisar och rasta hunden och ja, bland de där vardagssakerna.
tapetsera om något rum eller byta olja på bilen eller någonting sånt. Det är väl ungefär det livet går ut på. Vi vet bara om att vi lever här och nu. Och det kan ta slut så här.